Solen kidnappas i lägenheten vid det tropiska havet. Sommaren bekänner i TV att han olagligt har korsat gränsen. Natten går tunga fjätt runt gård och stova. Kring jord som solen får lätt skogarna rova. Jag vilar i den svarta nattens badkar. Som låg jag i det mörka Ginnunga gap. Varje dag är den 13 december. Den kortaste dagen, den längsta natten. På ena sidan om solen, en oändlig värld av is. På den andra, ett kaos av eldsprakande stjärnor. Där isen och elden möts bildas en förgiftad källa och ett flöde. Lögner och dimma stelna till en ondskefull jätte. I jättens skugga ligger jag för döden. Tiden virar sig som rep hårt om min hals. I den kalla vinternatten har jag bara en pyjamas. Mina glasögon har tagit ifrån mig. Jag har varken penna eller papper. Länge står jag där och tråkad, vänd mot vägen, ritar en dörr på vägen med mitt finger. På tröskeln ritar jag en vacker flicka, klädd i vit klädnad och med ljus i hår. Jag tänker på varm glögg och pepparkakor, på hur min dotter sjöng för mig tidigt på morgonen. Övertygad om att mörkret så småningom ska skingras på jorden och i dalarna. Och att en rund sol ska stiga på den rosenfärgade himlen. Lucia-sångens melodi skär som en kniv. Upp oräkneliga minnesår i min kropp. Den vadderade väggen återtar på ett ögonblick sitt ursprungliga utseende. Lucia på tröskeln var bara ett ögonblicks hägring. I det dödstysta rummet kan jag inte höra ljudet av hennes fjärde lätta steg. I den sorgsna natten gråter jag svarta tårar. Varför kan hennes ljus inte lysa upp mina mörka ögon? Det kan väl inte vara för att mitt namn kommer allt för långt bort ifrån. Det kan väl inte vara för att min hud är allt för gul. Jag kan inte höra Lucia-sången eller gissa om Lucia är verklig eller ej. Jag är bara ett övergivet barn i den vackra världen som ritar den ena dörren efter den andra på väggarna.